13,43 visar 3/8. Är större än en tredjedel. Åttondedelar kanske heter det faktiskt. Ja, precis. Så om jag förlängde den med 3. Och jag förlängde den här med, varför, vad har hänt nu? Förlängde den här med 8. Förlängde jag med 8 så får jag 9/24 är större än 8/24. Det vill säga 3/8 är större än en tredjedel.